fick precis lite glitter av Fab Freddy, syns snyggt. Det? Ja, ja, det är jättefint. Ja, jättefint. Men du, varför står du här och är så glad? Jag borde inte vara så här glad. Eller hur? Nej, det är nästan lite oförskämt. Men hur känns det inombords då? Alltså, det känns bra. Är det fel? Ja, men nej, men lite. Är du inte tävlingsmänniska? Jo, jättemycket. Som fan, rent ut sagt. Men jag känner ändå att jag har gått vidare och det känns jätteskönt för mig. Och jag har gjort det jag kunnat, så mer kan jag ju liksom inte göra. Nej. Så jag är jätteglad. Ja. Jag ser bara fram emot efterfesten. Gör inte du det? Ja, men absolut. Ja, jag menar men det. Du, kommer du spruta champagne? Nej, det kommer jag inte. Kanske dricker mer. Ja. Varannan vatten. Jajamän. Ja. Men du, stöd på plats, har du haft något sånt förutom publiken? Supermycket. Jättemånga. Alla mina syskon var där. Jag såg dem med skylt och alltihopa. Jättegulligt. Oh, mamma, såg du dem från scenen? Jag gjorde det. Oh. Så det kändes helt fantastiskt. Men vi ska nämna lite kort. Kärleken, han är inte här. Nej, han är ju inte det. Men jag har haft honom på FaceTime nästan hela dagen. Är det så sant? Han har varit med i sminket, i håret, i allting. Har du hunnit prata med honom efter? Ja, jag har det. Är det sant? Ja, Vad sa han? Jag tror han har skickat... Nu har han ringt igen. Han har ringt så många gånger. Men det är jätteskönt att ha han så nära. Vad sa han till dig då? Han har bara sagt fina saker. Han tyckte att numret var jättebra. Och vi har pushat varandra. Han har ju haft viktiga gig idag också. Så vi har verkligen teamat och gjort det tillsammans. Och det känns jättefint. Men ni är väl för fina? Ja. Men du, vi ses på efterfesten. Det gör vi. Då blir det skumpa.